Tack för att jag fick komma hit och tala om ett så avgörande ämne i vår tid som Västasien och den så kallade arabiska våren. Men trots de geografiska ramarna för det jag ska tala om så vill jag börja på en helt annan plats. Nämligen i Afrikas mitt och i det land som följaktligen heter Centralafrikanska republiken. Som de flesta av er vet så är det en före detta fransk koloni. Landet vann sin politiska självständighet från Frankrike 1960. Och den som framförallt förknippas med republiken de första åren är väl Jean Bedel Bokassa. Han tog makten 1966 och omkring 10 år senare lät han under folkets jubel kröna sig till landets kejsare. Ceremonin beskrevs vidlyftigt i den västerländska pressen, inklusive den svenska, och inte sällan i mycket nedlåtande ordalag. Vad kunde egentligen vara löjligare än en afrikansk kuppgeneral som lät sig krönas till kejsare? Men vi ska inte glömma att ungefär samtidigt så gifte sig den svenska kungen med en tyska, och om vi får tro våra oförvitliga medier så var det inte med vilken tyska som helst, utan det var en tyska av nazistiskt ursprung. Ändå stod hundratusentals fåntrattar på Stockholms gator och viftade ljunsigt med svenska flaggor. Den royalistiska pompan visste inga gränser. Och vad jag kommer ihåg beskrevs inte den ceremonin i några nedlåtande ordalag. Detta sagt som en parentes om hur liknande händelser kan beskrivas helt olika beroende på vilken plats de äger rum och kanske vilken hudfärg människorna har som deltar. Men låt mig återvända till Centralafrikanska republiken. Idag styrs den av en president som ofta beskrivs som en affärskvinna utbildad i Paris. Och nu finns inte landet längre på löpsedlarna. Annat var det för några år sedan när det styrdes av François Bozizé. Han tog själv makten i en militärkupp 2003. Och enligt vissa källor så hade den kuppen ett visst folkligt stöd. Men han var inte antivästlig på något sätt. Men ändå så störtades han i en liknande kupp 10 år senare. Och liksom när han tog makten så fördömdes den så kallade omvärlden kuppen i Centralafrikanska republiken. Till och med USA fördömde kuppen, och utrikesdepartementets talesman Victoria Nuland, ja, hon var inte i Centralafrikanska republiken och delade ut några kakor. Men hon använde USAs sedvanliga kodspråk för sådant här och sa att ordningen måste återställas på ett transparent sätt. Men hon gick inte så långt som att kräva att Bozizé skulle återinsättas, och det fanns det skäl till. När Bozizé avlägsnades så skedde det under ganska grymma villkor. Så kallade Seleka-rebeller intog huvudstaden Bangui och gjorde sig enligt många vittnesmål skyldiga till grymma massaker på civila. Och här hade vi plötsligt ytterligare en typisk afrikansk konflikt. Giriga makthavare som ville fylla sina egna fickor kämpade inbördes och lät folket betala. Makthavare som hänsynslöst utnyttjade religiösa och etniska motsättningar för att komma åt statens kassakistor. Och jag vill inte förneka att det finns religiösa och etniska motsättningar i Centralafrikanska republiken. Sådana finns. Motsättningar som dessutom sträcker sig långt in i grannländer som Demokratiska republiken Kongo, Chad och Sydsudan. Men att ge sig in i denna labyrint av motsättningar och tro att man kan rulla upp Ariadnetråden och på så sätt hitta fram till konfliktens grundorsaker är lönlöst. Det finns nämligen en faktor som ofta glöms bort i rapporteringen från Centralafrikanska republiken. På den utmärkta kollektivbloggen Tambazuka kastar Antoine Roger Lokongo visst ljus över dessa faktorer.
Han visar att konflikten har globala ekonomiska orsaker. När Bosse tog makten hade han, som jag nämnt, förmodligen ett visst folkligt stöd. Han hade också ambitionen att utveckla landet han tog makten över. Och om det var för att fylla sina egna fickor, eller om han hade andra skäl, det låter jag vara osagt. Han var inte heller direkt antivästlig eller hämndgirig mot den forna kolonialmakten Frankrike. Kanske tvärtom. Han vände sig till Frankrike och USA med erbjudande om att exploatera landets resurser. Som i det här fallet, som i många andra fall i Afrika, var olja och uran. Men det fanns inget intresse, visade sig. Bosse C vände sig då till andra intressenter, nämligen Kina och Sydafrika, för att se om det där fanns något intresse. Och det fanns det. Och det var då problemen började. Han har själv vittnat om detta i en intervju efter avsättandet. Varför började de våldta, döda och lemlästa den centralafrikanska befolkningen? Vi gav dem ju allt. Innan jag gav oljekoncessionerna till kineserna mötte jag Total i Paris och sa till dem att ta oljan. Det fanns inget intresse. Men när jag gav det till Kina blev det problem. Jag skickade minister Maidou till Paris för att diskutera uranbrytning. De vägrade. Då gav jag slutligen koncessionerna till sydafrikanerna, beklagar sig Bosse C i en intervju i Counterpunch i mars 2013. De härskande imperialistiska krafterna idag är helt enkelt destruktiva och enbart destruktiva. I den nuvarande globala ekonomiska situationen passar inte imperialistmakterna att suga ut länder som Centralafrikanska republiken. Men ingen annan ska heller få göra det. Istället för någon form av utveckling i länder som den Centralafrikanska republiken föredrar imperialistmakterna våldtäkter, halshuggningar och ond bråd död för befolkningarna. Ur detta perspektiv måste vi se dagens konflikter som i den allmänna rapporteringen bara tycks vara en härva av etniska och religiösa motsättningar. Och skurkarna, det blir alltid sådana som Bosse C, som får stå där nakna mitt i blodbadet och kan anklagas för i stort vad som helst. Bosse C var ingen antiimperialist, men hans avlägsnande bör heller inte glädja någon som kallar sig antiimperialist eller ens vänster. Bosse C's avlägsnande var ingen seger för folket, utan en seger för den destruktiva imperialismen. Folkfienden par excellence i vår tid. Jag ska nu försöka närma mig det område jag egentligen ska prata om, Västasien. Men jag måste göra en avstickare till den europeiska kontinenten och Grekland. Även i Grekland har den destruktiva imperialismen härjat. Låt oss kanske hellre kalla det för det anglo-europeiska imperiet. Det imperium som domineras av USA och några europeiska länder. I Grekland fanns det kanske en lösning som hade kunnat vara ett början på något nytt. Men den valdes bort. Den afrikanske analytikern Yash Tandon från Uganda. Han tar Rosa Luxemburgs ord från hennes bok som brukar kallas Junius pamfletten och som beskriver händelser som vi har pratat om redan idag. Om hennes ord om valet mellan civilisationen och barbari. Och säger att i Grekland valde Tyskland ännu en gång barbariet framför civilisationen. För det åtstramningsprogram som ålades grekerna kommer att få förödande konsekvenser. Liksom Tysklands val 1914, då de tyska socialdemokraterna röstade för krigsgarantierna som vi har hört om här tidigare. Men
Låt oss inte skylla konsekvenserna av det grekiska åtstramningspaketet enbart på Tyskland. Det har vi ingen som helst rätt att göra. Det var visserligen Tyskland som genom sin ekonomiska styrka drev igenom paketet. Men det skedde med gillande och stort bifall i imperiets randstäder som Köpenhamn, Oslo, Stockholm och Helsingfors. Men den åtstramning som nu sker i Grekland påminner oss Gerst Handel. Den åtstramningen har räckt rum i Afrika i mer än 30 år. Och de konsekvenser som snart kommer att uppenbara sig i Grekland har varit uppenbara i Afrika i decennier. Oro, krig, tribalism, främlingsfientlighet och konflikter. Till skillnad från Europa inom EU som hittills bara varit utsatt för imperiets ekonomiska arm, Världsbanken, Internationella valutafonden och Världshandelsorganisationen, har länderna utanför Europa tvingats konfrontera med imperiets militära arm, NATO. Det var för övrigt för att försäkra sig om NATOs militära närvaro i Afrika som USAs president Barack Obama nyligen besökte kontinenten. I Kenias huvudstad Nairobi försökte han spela ut gaykortet för att slippa prata om den militära infiltrationen. Pinkwashing kallas sånt. Nu ska jag gå över till Västasien och den arabiska våren. Det har hävdats att denna så kallade vår inleddes 2010 med kravet på regimbyte och demokratiska reformer. Att det var ett folkligt uppror mot korrupta makthavare. Men det är en sanning med modifikation. En sådan förklaring tar inte hänsyn till de globala ekonomiska faktorer som jag tidigare nämnt. Den arabiska våren var i själva verket ett sätt att stoppa en verklig demokratisk utveckling i såväl Afrika som Västasien. En sådan utveckling skulle nämligen allvarligt ha försvagat det anglo-europeiska imperiet. Och det är ett imperium som redan är försvagat och hotad av en progressiv utveckling i Latinamerika. Där tidigare klientstater som Bolivia, Venezuela, Ecuador, Brasilien och Argentina och till och med Uruguay har utvecklats till trilskande nationer som inte längre vill dansa efter Washington och Bryssels pipa. BRICS-länderna är ett nytt politiskt maktblock som har vuxit fram och försiktigt försöker agera självständigt. BRICS-länderna, det är Brasilien, Ryssland, Indien, Kina och Sydafrika. I Afrika var Libyen en allierad till BRICS. I Västasien var Syrien ett land som hade nära relationer med BRICS-länderna och stod på tur att komma med i BRICS-familjen. Libyen var Afrikas mest välmående land och landets regering en stark anhängare av afrikansk integration. Libyska oljepengar hade länge satsats på att bygga upp ett bevattningssystem som gjorde landet närmast självförsörjande på jordbruksvaror och därigenom kraftigt stärkte landets oberoende. Dessutom hade stora summor gått till att stärka den afrikanska unionen och afrikansk enhet. Afrika åt afrikanerna var slagordet. Det var en progressiv nationalism som riktade sig mot imperiets hjärta. En helt annan nationalism än den unkna variant som ibland hörs inifrån imperiet. Sverige åt svenskarna. Tyskland och tyskarna, Finland och de sanna finländarna, eller kraven på att den europeiska unionen, monopolkapitalets union, måste stärkas ytterligare, att dess så kallade politiska dimension måste utvecklas.
Det är en europeisk nationalism som bara är ett eko av 30- och 40-talets europeiska nationalism. Byggandet av Festo och Europa. Häromdagen såg jag ett reportage om syriska flyktingar på tv som hade tagit sig till den grekiska ön Kos. Där rådde stor förvirring och kaos. Mer än 1000 flyktingar hade stängts in på en idrottsarena. Mina tankar gick till Chile och militärkuppen 1973 och ännu längre bak i tiden till de koncentrationsläger som britterna en gång uppfann. Det är Europa idag. Det är konsekvenserna av den så kallade arabiska våren. Samtidigt som hundratusentals syrier flyr sitt land undan kriget åker hundratals, tusentals unga människor från de europeiska förorterna till Syrien för att kriga med den rörelse vi har lärt oss att kalla ISIS eller Daesh. Hur hänger det ihop? Det finns naturligtvis inga enkla svar på den frågan. Men vi kan i alla fall konstatera att syftet med den arabiska våren från det angloeuropeiska imperiet var aldrig att enbart störta överste Gaddafi eller att få bort president Bashar al-Assad. Liksom centralafrikanska republiken passade Libyen och Syrien helt enkelt inte in i det nedgående imperiets ekonomiska politik. Men de kunde heller inte lämnas i fred utanför och tillåtas växa till ett rejält hot. De måste förstöras. Och det var det vi såg i Libyen. Det bevattningssystem som gav livsmedel åt libyerna bombades medvetet sönder. Även andra så kallade strategiska mål var den övriga civila infrastrukturen. Idag ligger landet i ruiner. Omöjligt att styra för någon. Av Afrikas mest välmående land har det blivit en havererad stat. Och det var norska bombplan under en dansk NATO-chef som var med och förstörde landet. Det var svenska spaningsplan som letade upp bombmålen åt de norska planen. Bomberna som ödelade landet och skapade fruktansvärda villkor för invånarna var till för att skapa fred och demokrati i Libyen, sades det. Så ser alltså det nordiska fredssamarbetet på regeringsnivå ut idag. Bomber, mera bomber. Efter Libyen var det Syriens tur. Där var taktiken en annan. Dit skickade imperiet sina krigare i våg efter våg och kallade dem för motståndare, motståndsmän eller rebeller som kämpade för demokrati och mot en fruktansvärd diktator. Men syftet var detsamma, att förstöra landet. Men motståndet var betydligt starkare än imperiets strateger hade räknat med. Man lyckades inte förstöra Syrien så lätt som man trodde. Dessutom, 2013 drabbades imperien av en diplomatisk katastrof i Syrien. Efter en gasattack mot människorna i den syriska Ghouta-regionen, en attack som uppenbarligen utfördes av samma krigare som USA och dess allierade skickat till Syrien, anklagade president Obama och övriga västledare, inklusive de nordiska statsministrarna, Syriens president för att ligga bakom attacken. Obama sa att hans Rubicon nu var passerat. Han osäkrade sina Tomahawk-missiler och skramlade med sina hangarfartyg i Medelhavet utanför Syriens kust. Ett storskaligt förintelsekrig, alla i USA, var kanske bara timmar bort när ett syriskt-ryskt nedrustningsalternativ satte stopp för krigsplanerna. Att opinionen vid den tiden i Europa och USA inte heller var riktigt förberedd för ytterligare en lömsk attack som den mot Libyen
Det bidrog också naturligtvis till att stäcka krigsplanerna. Men imperiet slickar aldrig sina sår utan att samtidigt ruva på en gruvlig hämnd. Och den kom för omkring ett år sedan. Som ur intet uppstod då en fruktansvärd terrorrörelse som fick namnet ISIS, IS, Daesh eller Islamiska staten. Och trots att rörelsen varken är en stat eller har med islam att göra, beskrevs den snart som ett aldrig tidigare skådat islamistiskt jihadistiskt hot mot inte bara människorna i regionen utan i hela världen. Mänsklighetens samlade barbari sedan tidernas begynnelse tycks Daesh kunna upprepa på bara några månader, om man får tro våra medier. Att Daesh är en barbarisk rörelse behöver inte råda några tvivel om. Men ur intet uppstod den inte. En svensk riksdagsledamot har låtit antyda att rörelsen hämtar sitt kött och blod i de förtryckarkulturer som bland annat finns i de svenska förorterna. Där, i de, citat, manliga enklaverna, där närs den av män, citat, med långa skägg och i vita klänningar, slutcitat. Men att fiska i dessa grumliga vatten för att hitta förklaringen till ISIS är naturligtvis helt galet. Det är människorna i regeringskvarteren i Washington, London, Bryssel, Paris och även Stockholm, Oslo, Köpenhamn och Helsingfors som har varit med och skapat ISIS. Några av dessa människor har säkert skägg och en del av dem kanske går runt till och med i klänning. Men det är inte därför de har skapat ISIS. ISIS var det verktyg som imperiet behövde för att återta initiativet i Västasien. Nu har Obama äntligen kunnat skicka sina soldater dit. Franska och brittiska och som vi har hört här tydligen också danska och norska plan bombar Syrien. Och Sverige har i alla fall bett om att få skicka soldater dit. Och nu protesterar nästan ingen. Den opinion som tvingade Labour att rösta mot Cameron när han ville starta kriget mot Syrien. Den opinionen finns inte längre. ISIS är ett led i imperiets planer att destabilisera Västasien. ISIS är den draksådd som västländerna har lämnat efter sig och vars blodiga efterbörd nu människorna i området får skörda. ISIS vapen, såväl stridsvagnar som knivar och även giftgas för den delen, kommer från Turkiet och Saudiarabien. Två stater som är allierade med Sverige och de övriga nordiska länderna i kriget mot Syrien. Pengarna kommer från samma västländers militär och biståndsbudgetar. En del av de så kallade rebellerna i Syrien har till och med månadslön från USA. Samma rebeller som västländerna alltså säger sig nu i humanitetens namn vilja bomba bort från jordens yta stöder de med vapen och pengar. Den ena handen vet exakt vad den andra gör. Hyckleriet kan knappast bli större. För inte så länge sedan sträckte den syriske presidenten ut en hand till den svenska utrikesministern Margot Wallström. Han sa i en intervju i den svenska tidningen Expressen att låt oss samarbeta, låt oss tillsammans stoppa terrorismen. Med stolt förakt avfärdade den svenska utrikesministern den utsträckta handen. Framför det som hade kunnat bli ett samarbete för fred och försoning föredrog den svenska utrikesministern att tusentals fler människor dödas i Syrien, att hundratusentals fler tvingas på flykt och att fler svenska och andra ungdomar åker ner till Syrien för att döda och dödas.
Men, och detta är mycket viktigt, hon gör det inte för att hon är en ond människa. Hon gör det för att hon representerar ett imperium som blir allt mer desperat och inte har så många val kvar. Det är ett imperium som äter upp sig själv inifrån genom att montera ned de välfärdsstater som varit dess guldkalv och genom att hetsa människor mot varandra. Greker mot tyskar, EU-europeer mot ryssar och svenskar mot invandrare och flyktingar. Det går alltid att hitta en hackkyckling för den som vill dölja de verkliga förhållandena. Med den terrorism som imperiet själv skapat försöker den nu skrämma de egna medborgarna till tystnad. Våra massmedier fylls av berättelser från de hemska arabier, barbarier. Så kallade terroristexperter och politiska analytiker avlöser varandra i tv-sofforna och varnar för vad som kan hända. Stoppar vi dem inte där, då kommer de hit och skär halsen av oss, är budskapet. På så sätt nöter man ner det som en gång var en fredsopinion och ropen på hårda straff och drastiska åtgärder ljuder allt högre. Tillvaron blir osäker. Men en sak kan alla vara säkra på. Den piska man är med och inför åt imperiet, den piskan kommer snart att vina över den egna ryggen. Men det finns ingen anledning att förtvivla. Det finns hopp. Och det hoppet finns bland annat i Syrien. Trots rapporterna i våra medier fortsätter syrierna att bekämpa imperiet. Den syriska armén utgör spjutspetsen i kampen mot terrorismen. Och läget är inte så dåligt som man vill få oss att tro. Häromdagen lyckades visserligen några terrorister skjuta granater mot centrala delar i Damaskus och döda flera civilpersoner. Men samtidigt lyckades armén driva bort flera terroristenheter från området. I våra medier hette det då att syriska armén hade dödat civila och att så kallade rebeller hade dödat syriska soldater för att försvara civila. Så blir svart till vitt och vitt till svart. Det är ett tecken på, och ännu mer hoppfullt är de lokala vapenvilor som kommit till stånd i Syrien under den senaste tiden. Det är ett tecken på att imperiet som vill krig, kaos och förödelse är försvagat och inte längre har styrka att helt på egen hand bestämma villkoren. Så länge Syrien inte är besegrat är imperiets väg mot ännu större mål Iran och kanske också Ryssland och Kina fortfarande stängd och marschen mot den totala galenskapen blockerad. Så, vad man än tycker om regeringen i Damaskus har vi som antiimperialister och fredsvänner enligt mitt förmenande bara tre strategier att ta ställning till. Att tre val som vi kan göra och jag har formulerat dem så här och mina svar är också självklara. Med president Bashar al-Assad och det syriska folket mot imperialismen. Ja, självklart. Med socialt progressiva och antiimperialistiska rörelser i Syrien som eftersträvar större ekonomisk jämlikhet och mer demokrati för ett stärkt oberoende. Och mot president Bashar al-Assad om han motsätter sig sådana rörelser. Ja, varför inte? Med Margot Wallström mot Bashar al-Assad. Aldrig. Tack.